sosialkontor Øst. Men tenk på Erik Storik og sånn, så da kom jeg med å gjøre hendesak. Hvem var det? Ingen. Skal du på Adastefi? Nei, jeg har mens. Har du mens? Varför gömde du för bilen? Vi hade brutit oss in i hans villa. Kan du visa mig? Är du sminkat? Ja. Fint. Det känns inte som någon som skulle bryta in någonstans. Det är ju ganska riskfyllt. Chérie, je m'adresse à toi. Avec toi, chérie. La vie est belle. Har han varit? Jag vill föra